Att vandra i våra svenska fjäll är något som vi önskar att alla får uppleva någon gång. Men tyvärr blir inte alla fjällvandringar lika lyckade. Enligt fjällräddningen sker en stor del av olyckorna och utryckningarna i fjällen på grund av okunskap och bristande förberedelser. I den här filmen kommer jag, Janne och Nina, som båda vistas mycket i fjällen, ta med upp på toppen av Sveriges högsta berg, Kebnekaise. Vår förhoppning är att ni ska bli bättre förberedda att ta er an utmaningen och öka era chanser till en fantastisk fjällupplevelse. För vårt topptursförsök har vi avsatt 3 dagar, där vi första dagen går från Nikkaluokta till Kebnekaise fjällstation. En vandring på cirka 18 kilometer. Dag 2 har vi planerat att försöka ta oss upp till sydtoppen via västra leden. Och till sist ta oss tillbaka till Nikkaluokta igen dag 3. Det är allt annat än säkert att vädret tillåter att man tar sig upp på toppen. Så vill man öka sina chanser kan man planera in ytterligare en dag eller 2 och ha i reserv. Innan du börjar vandra så är det jätteviktigt att din utrustning är i ordning. Kängorna måste vara ingångna. Du går inte ut på en lång tur med nya kängor. Se till att du undgår skavsår på fötterna. Kläder efter olika temperaturer och regn. Och att ryggsäcken är tillpassad just din kropp och att den sitter på som den ska. Höftbälte, axelremmar, så att du bär så behagligt som möjligt alla dessa kilometer. Att gå från Nikkaluokta till fjällstationen brukar ta mellan 4 och 7 timmar. Vi delar upp vår vandring i intervaller, där vi går i 50 minuter, sen rastar i 10 minuter. På så vis har vi kontroll på vår tidsförbrukning och kan samtidigt kontrollera våra fötter och se till att vi får i oss vätska. Man kan välja att åka en del av sträckan med båt, och det har vi valt att göra. Det sparar oss 6 kilometer att gå och på så vis får vi mer energi över till morgondagens topptursförsök. Så där, då är vi framme vid vårt mål för dagen. Och vi har valt det bekvämare alternativet att bo på Kebnekaise fjällstation. Och det har medfört att vi inte behöver ta med oss all den utrustning som en tältnatt innebär. Det kan också vara ett bra tips för er som inte är så vana att fjällvandra. Gör det bekvämt för er. Okej, det är kvällen innan vi ska försöka ta oss upp på sydtoppen imorgon. Jag är jättespänd. Vi ser ut att få riktigt fint väder, men packar ändå med tanke på att det kan slå om. Och vädret där uppe på 2000 meter kan ju vara helt annorlunda än här nere i dalen. Och här kommer några tips på vad man bör ha med sig i sin ryggsäck. Packa med förstärkningsplagg, för det kommer att bli kallt. Packa med regnkläder, ett extra underställ och strumpor att byta under vandringen. Ta med både lunch och lite snabb energi, samt varm och kall dryck och något att sitta på. Ifall vädret blir riktigt dåligt kan man behöva söka skydd, och då är en vindsäck en bra grej. För navigering använder vi GPS eller karta-kompass i första hand, och inte en telefon som har begränsningar i batteritid och täckning. Första förband är också viktigt ifall olyckan är framme. Ta också med på solglasögon och en pannlampa med extra batterier ifall det skulle bli sent, speciellt mot slutet av säsongen,
när nätterna inte längre är lika ljusa. Vi kör en tidig start imorgon, så för oss är det sängen nu. God morgon! Titta vilken underbar dag vi får starta med. Vi klev upp i alla fall strax före 6 på morgonen för att ha gott om tid till att ta oss upp och ner på toppen, som kan ta allt mellan 8 och 14 timmar. Det är en full dags arbete. Och en sak som också är viktig att tänka på innan vi ger oss iväg, det är att göra de behov vi kan, så vi slipper ha små toaletter bakom var och varannan sten. Västra leden är cirka 9 kilometer lång och har 1800 höjdmeter. Vårt första ordentliga stopp är Kittelbäcken. Sen börjar sträckans kanske tuffaste parti, vägen upp av Järranvargs 1700 meter höga topp. Sen går vi ner igen, cirka 200 höjdmeter ner i Kaffedalen, för att sen ta oss vidare upp de sista 400 höjdmetrarna till Kebnekaises sydtopp. Då har vi kommit fram till Kittelbäcken där vi tar en lite längre rast, och jag tänkte passa på att prata lite grann om det vi har på fötterna, som är kanske den viktigaste delen av vår utrustning. Man bör gå med kängor och inte med gympaskor så att man får så bra stabilitet som möjligt och undviker skador. Man bör ha en känga som tål vatten, och jag som är lite äldre vandrare och som har opererat höger knä har valt att gå i en känga med högt skaft så att jag får avlasta mina knän så mycket som möjligt. Det är många som väljer att gå med stavar, och det kan vara väldigt bra när man korsar lite vatten som vi gjorde här nere, och speciellt när man går ner från fjället. Men nog om det. Kittelbäcken är sista stället man kan fylla vatten inom toppturen. Så nu ska vi ta och göra det, och sen så ska vi ta oss vidare dit uppåt mot Järranvarri. Om den som har sämst kondition eller förutsättningar för tillfället får gå först och sätta tempot, så ökar era chanser att orka hela vägen till toppen tillsammans. Dessutom är det viktigt att man redan innan pratat om vad man gör om vädret blir sämre eller om någon börjar få problem. Man måste tillsammans vara beredd på att man kan behöva vända om. Sån! Då är vi faktiskt på några 100 meter från målet vårt, och vi står vid det som kallas toppstugan här bak i. Och här ska vi ta på oss våra förstärkningsplagg, för det blåser lite grann här. Nu har vi jättefint väder idag, men om det är lite som kallt och regnigt så kan man gå in i stugan för att värma sig lite, men det är ingen plats att sova över. Det är inte bara vi som är på toppen denna fantastiska dag, utan vi har ju en hel del fjällvandrarkollegor med oss. Så här under toppdrivan så kan det faktiskt bli som man får vänta lite grann på sin tur. Men det har vi absolut ingenting emot en sån här. Det är värt det, helt klart. Och inte bara att
ta oss upp på Kebnekaises upp, utan turen i sig. Att få vistas i våra vackra fjäll och få röra sig så här mellan dal med grönska och så komma hit upp där det är kargt och ett månlandskap. Det är magiskt. Även om det kan vara helt underbart att vara uppe på fjället så bör man inte dröja här allt för länge. För vi har trots allt halva vägen kvar. Vi tar som vanligt med oss vårt skräp och tar också med skräp som andra tyvärr har lämnat efter sig. Vägen ner från Kebnekaise ska inte underskattas. Terrängen är svår och man är trött i kroppen. Och det är på nedvägen som de flesta olyckor sker. Så tänk på att ta det lugnt och försiktigt och se till att ta pauser även här. Tillbaka till fjällstationen efter en helt fantastisk men lång och tung dag. Starten i solsken, ett fantastiskt toppbesök där uppe och så nu regn på slutsträckan. Som vanligt i fjällen så växlar vädret och det växlar fort. Jag är trött, det var jobbigt att gå ner för, brant, stenigt och trötta ben. Och imorgon en etapp kvar ner till Nikkaluokta, men det ska nog gå alldeles utmärkt. Jag hoppas i alla fall att den här filmen ger er lite råd och tips för er utmaning och när ni ska besöka Kebnekaise, Sveriges högsta berg. Jag och Nina, vi tar oss till bastun.